till att de måste ducka varje gång. Oh, välkomna in till Scrap Mechanic ihop med Stamsite. Hey, om ni funderar på varför jag duckar så här. Det är för att jag startar mitt intro på massa knappar på mitt tangentbord. Men snart, imorgon in fact, när den här videon spelas in, så kommer jag skaffa mig en stream deck. Oh yeah, woo! Becoming a YouTuber. Ja, men det kommer bli så jävla gött, för då slipper jag använda mina knappar. Som jag älskar så. De är bra på mitt tangentbord. Men jag kommer behöva ha det i alla fall. Ja, idag då, Marcus? Mm. Idag har vi ett uppdrag framför oss. Japp. Och vänta. Först ska vi spela lite musik. Min lift är längre än dig, du. Min lift är längst. Min... Ja, det såg ut som ni var längre. Ja, jag tänkte precis säga att din ser ut var längre. Ja, i alla fall, det vi ska göra idag är inte att mäta lyftlängder. Det kunde ha varit, men det är det inte. Vi ska faktiskt ta förbereda en challenge till min kanal. Och den här challengen ska gå ut på att vi ska helt enkelt ta och lyfta otympliga lådor eller tunga lådor med rep. Och dra dem till ett specifikt plats och vi ska bygga fordon till det. Så jag tänkte att vi kör den här linjen som standard, att det är här på vi bygger. Ja. Eller att det är vi bygger bakom och så här är där du ska lämna av kanske till mig. Ja. Det är kanske lättare. Lämnar du på den här platsen så är du liksom done. Ja men precis. Du ska bort och hämta en låda typ. Och sen tillbaks. Ja. Så vi ska ha våra plattor ut här. Ska se om vi kan få fram några plattor. Vad heter de plattor? Där. Startplattan. Det finns ju massa olika. Har du... Är det den här varianten? Ja, precis. Bygga två sådana. Så jag mäter upp en... Där har vi en mittlinje. Så vi ska sätta en där och en där. Ja, vi kan ta lite mer isär kanske. Ja, oh, vänta. Tänkte du sätta dem mot ett sånt håll? Jag tänkte ut så. Men... Ja, men om vi ska lämna av dem på byggplattan. Eller vad tänkte... Ja, alltså, nej, jag tänkte att man åker ut så här. Hämtar den och så lämnar man av det på den här bara. På vägen. Aha, jag trodde du skulle åka på vägen och hämta och tillbaks. Ja, det hade väl lika kunnat göra också egentligen. Är inte det lite finare? Ja, det kanske är lite finare. För då men de här sitter inte riktigt rakt för dem. Ja, jag mätte bara in mitten på gräset. Det där är exakt mitten på gräset för mig. Ja. Men då har du foliage igång. Vi kan se. Display eller graphic? Graphic. Graphics, ja, och sen foliage. Ja. Hi. Men alltså, min grässtrimma ser ut att vara i mitten där. Kanske till och med ytterligare ett block ut. What? Typ där. Är ni helt fel? Där ser den ju asgod ut. Inte för mig. Den är helt fel. Om du ska ha där borta, måste du ha där borta. Skärmdelar. Ja, jag tar skärmdelar. Jag kan också skärmdela. Där. Så här. Nu ska vi använda lite teknik här. Vänta. Chill. Så. Och sen så kan jag göra så här då. Oj, vänta nu. Åh, ditt gräs är annorlunda. Okej, men vi får köra utan gräs i så fall för att... Jag räknar med det här sträcket i vägen, inte med gräset. Du tänkte på sträcket. Okej. Exakt, för om du kollar på min så ser du att sträcket är prick i mitten nu. Men du har inget gräs alls. Nej, för jag tar ju bort foliage. Ja, för att det stör ju när man är på vägen. Så. Ja, men då fattar jag att du har mätt in på ett annat sätt. Ja, det är bara att välja vilket vill du ha. Det är ändå på din kanal som själva challengen kommer vara. Ja, jag vill ju ha med det rätta strecket. För att på din, även... Oj, sitter de snett här. På din, där du ser att det ser mer rätt ut när gräset är där. Längre fram så kommer ju gräset alternata hela tiden. Så det är bättre att köra med den riktiga linjen än att köra med gräset. Synliga linjen. Mm. För om du kollar rakt mot så här. Mm. Då ser jag att... Det där sitter ju ändå ganska bra om du kollar längre bort. Jo, det gör den ju. Det är inte helt off liksom. Det är bara just där du är nu. Och inte nog med det är ganska konstigt för att om jag sätter på foliage. Eller var det high du hade? High, ja. Fan vad konstigt att high är på det sättet. Och very high är helt annorlunda. Det är ju jävligt weird. Jag måste jämföra. Så jag har, nu har jag på high. Så ska jag slå ner på där. På very high.
Ah, very high. Då försvinner det. Oh. Det är lite udda highs. Men okay. Däremot, det är ganska gött på very high, så vi kanske borde försöka på det. Ser god ut. Ja, det roliga är att om du går hit bort. Här slutar gräset. Ja, men det är ju för att vi har gjort så. Ja, det har inte med det att göra. Exakt, men jag tycker det är kul för att här bortifrån så ser det ut. Det ser så jävla bra ut överallt härifrån. Mm. Även fast det slutar bara några meter bort. Ja, men det är för att man lurar sig säkert att det blir typ en fade där liksom. Ja, exakt. Jävlar gräslig platta här. Gräslig platta. Ja, men är vi överens om att vi ska ha dem där då? Japp. Yep. Då hugger jag nästa och svetsar. Du satsade dit den. Okej, okay, den här plattan är gräslig också. Ska vi höja upp den ett steg? Nej. Vi kör så här istället. Vi kör storyn är att... för nu är vi på den gamla platsen där vi gjorde de första challengen. Ja, den absolut första. Ja, exakt. Så vi kan bara säga att de här plattorna har legat här så länge att de har börjat förmultna lite grann. Mm. Då har till och med en busk i det. Ja, vackert. Ja, men det är bra. Åh, du satte den ett snäpp fel. Det här stör mig något så otroligt. Ja, du satte den så. Men du, det är lugnt. Vi har ett svinbra block här. Åh, just det, fan. Ta-da! Det är skitbra ju. Okej, vi lägger ut fler. Här har vi en sån till. Så, va? Du får gå och mäta där. Det är du som är... Du får vara måttkille. Måttkille? Men ja. Du kan ju se om du har på super high. Ja, jag har bara på vanlig high nu igen. Hur nära kan de här sitta? Ja, nu satte du den på sidan igen. Ja, men jag tar den andra också, fort som fan, innan du hinner snor den. Jaha, jag tänkte med att det blir mindre gräs på plattan om vi sätter den på fronten. Oh. Men vi kan ju tänka på ditt sätt också, det är ett annat sätt att tänka. Det ska jag sätta dit den bara. Ja. Alla sätter bra ut. Om du ändå skulle sätta dit dem igen, kunde du lika sätta dit dem ett högre steg egentligen. Men skitsamma. Vi måste kunna köra av plattformen också, det kanske blir knäckligt. Ja. För det går aldrig att bygga en extra ramp, liksom. Nej, så. Det är helt omöjligt. Du har suttit den snett. Nej! Fan, skräm inte. Däremot så ska vi ha en magenta-kulör på min sida. Ja, jo, det är sant. Jajamän. Och en cyan-kulör på min. Ja, den är ju som standard. Varför har vi inte bara sparat en sån där som har två såna redan ihopsatta och en liten sträck i mitten bara som håller fast då. Kan man göra. Jag har aldrig förstått det egentligen för att vi lägger dem alltid bredvid varandra ändå. Så vad fan. Och om vi inte lägger dem bredvid varandra, varför inte bara kunna få fram dem samtidigt och bara kapa dem på mitten? True. Okej, okay, det ska det vi... Det finns så mycket frågor. vi har inte tänkt igenom det här helt och hållet känner jag. Nej. Okej, så här borta. Ska vi ta läge. Mm. Ska vi typ åka upp på en station eller ska vi hämta dem bara på marken eller vad är... Jag gissar för att du blir hämtad på marken för det är svårast att göra ifall du bygger någonting som inte har rep. Eller ska vi köra att rulen är att du måste lyfta dem med rep? Ja, du ska ju lasta dem på din bil med repet. Ja, exakt. Men du kan ju lasta dem på din bil utan rep. Är det emot reglerna? Eller är det liksom... Ja, för vi bor just nu i en värld där rep är det enda som är accepterat. Ja, exakt. Ja, just det. Ja, exakt. Så den här stället vi åker igenom för att komma till att avsluta tävlingsserien myndigheten. Ja, challenge-myndigheten. Eller vad det nu heter. Ja, exakt. Ja. Challenge-myndigheten. Vägen dit har regler om att man måste alltid använda rep när man ska bära saker. Ja, men så är det ju. Det vet ju alla. Det är ju sån gammal. Men okej, okay, då ska vi egentligen fixa två stycken olika problem då som vi ska lyfta upp. Ja, exakt. Så en ska vara tung som in i fan och den andra ska vara otymplig. Frågan är om den ska vara så här tung. Kommer du ihåg den? Oh, god damn, alltså den här jäveln. Jag tror inte att den repet rå på den där alltså. Vänta, om du plockar loss den här. Alltså jag vet inte, om vi testar så här. Vi testar att bygga ett litet rep här bara och se om den kan lyfta det med... Ja, den är, alltså, efter den har hookat. Jag tror inte det. Den är brutal, du tror inte det? Alltså. Nej, jag har svårt att tro det. Jag har satt på knappen. Ja, ska jag sätta på knappar? Ja, jo, fast nu är det redan för sen. Nu har jag redan... Ja, du är så snabb. Jag sitter bara och tittar på vad du håller på med.
Ska jag färga dem åt dig också? Japp. Så det är... Nej, just det, det var nya färger nu, va? Ja, det är vit, svart och sen samma färg. Samma färg på resten? Men... Ja. Oj, vadå, sådär? Ja, den där färgen nu. Och den här färgen. Men vad är... Jaha, det var vit och svart istället för vit och grå. Ja. Ah, okej, vad är det menar? Nej, den kan fan inte lyfta den alls. Den är svintung. Du! Nu kommer vi lite off track här, men det gör ingenting. Men vi hade ju en super strong piston. Kan den ens lyfta upp den? Det tror jag. Vänta, vi testar här. Oj. En super strong, super speed. Där är super strong. Ja, jag har den uppe på. Ja, där på. Jajamän. Jag kopplar in någonting. Så. Nej. Ja, den kan lyfta. Den kan lyfta. Alltså, frågan är fan. Vad står det? Hur tung är den här? Står det? Nej, det står bara att den är typ super... 100 gånger ultra heavy, står det. Den är 100 gånger ultra heavy. Och jag gissar på att heavyweight är mindre då. Ja men den här är väl 100 gånger heavyweight? Ja, men det är det jag undrar, för att det står ju 100 gånger ultra heavy. Och heavyweight är ju inte ultra heavy. Eller tror du att de menar att den är ultra heavy och det är 100 gånger? Fast då blir det konstigt, varför skulle det vara 100 gånger av någonting och sen säga efteråt att den är ultra heavy? Ja du. Nej, jag vet inte faktiskt. Wow! Jag släppte ner en sån här grej här. Oh. Kommer den vara där jag äter den nu? Det där jag funderar på. Jag vet inte. Jag ska... Oh! Japp, jag tog den. Ah, okej. Okay. Fan, det är som att fiska, vet du. Du, men frågan är fan, det kommer ju göra challengen lite intressant om det är en sån man ska plocka upp. Hur många rep krävs för att du ska kunna plocka upp en sån? Tror du att det funkar så? Jag tycker nästan vi ska köra på det. Och så får vi se hur det går. Och ifall det verkligen inte går, då får vi skippa just den klossen. Ska vi ha 3 klossar då? Så vi har en sån superduper heavy. Ja, en superduper heavy. Sen har vi en tung. Och sen har vi en otymplig. Ja. Åh, vänta. Kan inte den otympliga röra på sig lite grann? Att den är så här... Ja, att den har lite piston som putter ut olika delar. Exakt, exakt. Inte mycket, men bara lite grann. En liten sekvens att den liksom så här får lite armar, lite liv. Ja, jo, det hade varit gott det. Vilket block som är otympligt. Det får bli en sån där då. Det här kan bli kul. Så vi kör att det tunga blocket bara är klumpen. Fast är det tungt nog? Jag vet inte. Jag tror att den ska vara tyngre. Dubbla klumpar. Dubbelklump kan gå. Dubbelklump. Sådär någonting. Och sen så ska vi ha... Vänta, det räcker med 2. Nej. Ja, vi gör så här. Sen tar vi åt det hållet. Jag tänker mig hur den här jäken får liksom nytt liv och bara spretar åt alla håll. Åh, egentligen skulle man ha haft en controller. Ja, det kan vi lösa sen. Åh, nej, nu tog jag ju bort. Ah, vi får göra så här kanske. Så ska det ju vara. Där, vart kan jag ha... Jag kan ha den i mitten kan jag ha. Så vi tar... Där, sen så ett block. Där måste vi kunna åka in och ut. Vad är det som inte gör? Ja, vi får testa om det här blir som jag är tänkt. Nej. Ja, det kommer bli lite gissning här. Lättast är nog bara att sätta... Vart har vi de knapparna då? Där. Jag tänker att jag kopplar bara in min och sen aktiverar så allting spretar ut. Så kan jag bygga därefter. Mm.
typ sådär. Två funkade. Vad är det som gör att den sista inte funkar då? Okej, okay, så det är ett kassaskåp vi ska bära som är tungt. Ja. Ja, men den är bra ju. Och sen är det där otympliga locket vi ska bära. Det här riktiga aset. Det får man inte riktigt ha as alltså. Vi måste göra en sekvens på den här också. Mm. Ja. Bang, bang. Och så gör vi då sekvensdelen får vara på sidan här. Så får du göra gates så att den aldrig kan stängas av. Ja, det är ju det här med gates. Det lilla jag kunde om gates innan är ju helt bortblåst just nu. Men det är ju samma som elära. Så ja. Jag vill inte glömt av elära. Ja, jo, det kan vara så att elära inte är riktigt min grej. Kör du en gate in i en not gate, då kommer det bli en alltid on. Bara för att den första gaten har ju ingen signal och då kommer nästa byta om den till en signal. Ja, så som han sa. Så den in i den, den in i den och den här ska vara av och den där ska vara nor. Så den är alltid på. Där. Ja, du menar så, bara för att slippa en... Ja, för att inte ha en switch så att du inte råkar klicka och någonting. Alltså. Precis. Den ska ju alltid vara på, det ska vara en otymplig grej. Ja, liksom. Oh, vänta, den där ska ju givetvis inte in där. Den ska ju in där. Så ja. Och så ska vi sätta lite sekvens på de här då. Ja. Ska vi säga. Så där kanske, och sen... Där. Och inte fast, den kan gå på medium speed kanske. Och den ska gå om och om igen. Två. Jag ser verkligen framför mig hur den här kommer dumma sig så in i. Typ 2, 0, sen går den tillbaka till 3 och 0. Du vet de här Dragon Ballsen med stars i? Ja. Det är tydligen från Dragon Ball-serien. Jag såg en Instagram-bild precis idag, tidigare, där det var två såna här bollar i. Och de såg ut exakt så här. Ja, ah, okej. Okay. Och jag bara, de har tagit det från Scrap Mechanic. Och sen kopplade jag, det är ju Scrap Mechanic som tagit det. Funkar inte så. Men vad fan, nej. Ska man inte kunna... Jag vill kunna dra en bara. Är det skift? Skift där, okej. Okay. Ja, skift. Sådär, och sen drar vi upp det till 2. Vi får gå upp till 4, 0, 3, 0, 5. Och sen ska man stricka ut som fan en sån där. Okej, okay, är du med och titta då om den här funkar? Jag kan inte ens vara färdig här. Så. Så. Och... Oh, så. Ja. Det där är skitbra ju. Ska den vara snabbare eller ska den vara så där seg? Jag tycker den ska vara så seg. Ja. Oh, ja, det är klart. Den där vill man ju inte lägga på bilen liksom. Nej. Ja, jag är nöjd med mitt resultat här. Åh, ska man ha ytterligare en till kanske på sidan här? Kan sätta en här också. Där, och sen så ska den... Ska vi göra att det radioaktiva blocket har lite mer yta att vara på? Ja, oja. Ja, den är ju en riktig pain alltså. Så. Vi kan ju ta typ en sån här. För att det är nytt och fräscht. Ja, just det, ja. Så gör jag en liten boll runt, eller en cage runt den. Tre. Där kanske. Tre. Så liksom, det där blocket är tungt. Färga. Och vi kan färga också, så vi kan färga grönt så det blir radioaktivt. Ja, men det är ju bra. Så att inuti där så har du en elak sante. Ja. Där är en riktigt jävla elak jävla. Jag måste slå över den här. Ja, det kanske inte går. Eller? Nej, det kommer inte gå. Den är stenhård alltså.
svintung. Hur fan ska jag måla underdelen? Ja, oh, vänta, jag kan göra så här. Jag drar på en sida här under. Så. Ja, men det är så här att det här var det vi hade för det här avsnittet, ser du. Så, ja, det är nog allting vi behöver också. Ja, vi ska bara snygga till allting och sen kommer... Den riktiga challengen kommer ju då på Stamsax kanal. Mm. Så om några dagar eventuellt, eller kanske redan finns där, så in och kolla i alla fall. Scrap Mechanic, vad kommer challengen heta, tror vi? Plocka block. Eller bärgningsbilarna. Jag tänkte någonting så här, den udda leveransen, eller någonting så här. Ja. Ja, men ni levererar goods. Nu har ni ungefär koll på vad det kommer vara. Den kommer vara i dagarna. Just det här, jag släpper ju den här mycket, mycket senare. Oh. Ja, jo, exakt. Så min lära har kommit upp. Ja, definitivt. Ja, ni kommer ju kunna titta på thumbnailen i alla fall. Då känner ni igen de här grejerna antagligen. Ja, det är kanske till och med folk som kommit hit från min video. Ja, just det. Så ja. Liksom, ja, men det här hände ju för länge sedan. Ja, ja. Ja, tack för att ni har tittat i alla fall. Och glöm inte bort att tumma upp och prenumerera för mer Scrap Mechanic på min kanal. Tack till Marcus som var med och spela. Så hörs vi. Mm. Hej då! Ja, hej då!